spela Aspaklasa gångdotter från Österbybruk. Kalle som vi säger röstade. Thank you.
Ja, ja. Åh, Huga. Det är det där på Gåsanders parkett. Ja, just det. Från Järsida, Ida 2. Men jag tar det snart. Ja.
Man vet aldrig vad som händer när man spelar med Hasse. Det är olika jämt. Ja. Jag märker det. Ja. Jag joxar på sida om här. Hjälpsågar som det heter. Men det är väl verkligen den som du är? Ja, jag är så. Du håller på så alltid. Jag är så tokig. Ja. Och det kan jag berätta då. Att jag blev så här tokig. Det beror på att den där smultron jag skidade. När jag var liten. Då bodde jag i det här huset. Med, ihop med farmor. För att min mamma dog. Och då var det ynklig och liten och klän då, som man sa. Så jag skulle smörjas för riset. Så den skickade efter den där smultran i skida som kunde trolla och behandla folk då, så att de blev lite större. Och det där gjorde gumma och så blev jag så här tokig som jag är nu då. Så jag skyllade allting på smultran i skida. Så var det. Jag sprang ut i vedboden och gömde mig med då. Men farmor letade upp mig. Kom inte undan. Jag kom inte undan. Jävlar. Ja, ja. Jaha. Jag spelar brännvinslåt. Men jag är fortfarande lika törstig. Ska vi ta sen då? Vi tar Dannemora-vals. En vals från Dannemora efter gamla Pelle Hellgren. Men det, och det här är på Ceylons vis då, som Ceylon har inspelat ungefär. Kärs polska från Lövstabruk. Hörde att jag säger de skär, det är franska. Vi säger om de järs polska. Det är så heter det inte. Det heter de skärs polska. Och den här dansan då. Skulle ha den här polskan på midsommar. När det var midsommardans i Lövstabruk. Thank you.
Wayne Walls efter Boltzmannen. Som man vill lyfta sig igen, eller? Nej, det är lite mycket. Det är lite mycket. Och eftersom det är bröllop så kan vi ta skänklåten efter buskallen. Skålarna. Jaha. Vad? På begäran.
Som vi kallar för Östervivansusmark, men då kan inte det tredje reprisen mellan spelen. Ja, vi tar många låten där. Okej. Och den har många namn. Storstugans marsch och Ronkas marsch. Men det här är Upplands nationalsång. Och början. Ja.
för midsommar, ja. Nej, ja. Det blir en Österbyvals. Okej. Ja, vi kör hårt. När jag tittar ut så tittar jag in, säger de i Österby. Alltså, om jag går ut och passerar där du bor så kan jag titta in. Just det. Så jag tittar in när jag tittar ut. Det är ledigt. Ja, I got it. Nattskjortan, bara nattskjortan. Ja, jag kände faktiskt igen den låten. Ja. Har Nisse gjort den? Nej, nej. Efter honom? Han är efter Nisse. Okej. Och nattskjortan, ingenting är under nattskjortan. Ja, bäst så. Bäst så. Thank you.
fart på gubben då. Har du hört historien bakom? Nej, jag vet inte. Och Nisse var ute på 30-talet någonting som kallas för AK-jobb, alltså sånt här arbete som man hade när det var arbetslöst då. Och arbetskommissionen hade det. Och då var han på något vägarbete här neråt och Alunda. Och då var det, de bodde i en barack. Och en av gubbarna kände sig rasslig en dag, så han låg i sängen hela dagen. Men Nisse tog fiolen på kvällen när han kom hem. Och så spelade han den här 70-snå. Och gubben upp ur sängen med och började dansa i bara nattskjortan. Så därför så har han fått det namnet. Han frisknade till det. Den här 70-snå. Samlingsmarsch kommer nu. Samlingsmarsch efter Sågar Modin och efter Viskalle. Den känner jag inte igen. Den känner jag inte igen. Ja, men nu får du höra det. Nu är det bra. Thank you.
bara att sluta med alla det. Ja, så. Ja, det, man kan sluta så där, ja. Ja, visst. Det här är en världspremiär. Ja, ja, världspremiär. Ja, det är det. Har du nog det? Ja, visst. Nu blir det Spring Wars i en båtsmandäck. Oj. Rullen kvar. 8 minuter. Kanske 2 låtar ungefär kanske. Ja, okej. Okay. Kan vi ta lite paus? Ja, tack så mycket. Thank you.
en polska efter Wilhelm Charlotte, eller av Wilhelm Charlotte. Ja. Och då det och Lerka eller det. Han var, han spelade klarinett när jag spelade fiol. Han spelade klarinett, han var militärmusiker i Gävle på regementet. Och så spelade han fiol med henne. Och det där en av polskarna som har gjort som man kallar för G-moll-polska. Har du inte hört den någon gång? Jo, jag har hört den. Jag bara hört ett namn. Ja, G-moll-polska. Och den fin. För det var gjort av en militärmusiker. Det är väldigt bra. Ja, nu jävlar blir det en Erik Sahlström-låta, vet du. Tobo-polketten, det här är en Eriks komposition. Låten när de byggde en järnväg som skulle gå från Knaby till Lövstabruk. Den blev aldrig färdig den där banan, men var en av rallarna där som var uppe från Norrland. Och den här hade han efter rallaren då, Norrmandrillen. Thank you.
Sekunder, ja. Jag suddar med, brukar jag säga. Ja. Farmors polska. Ja, okej. Okay. Farmors polska efter Ceylon Marins farmor som kom från Bollnäs. Thank you.
Nej, men du gör som jag, det syndar med. Det är fin på det. Ja, det är fin. Nej, jag vill inte. Spring Vals från Malö efter Båtsman. Springa på lina där. På dans på slaklina där. Ja, men det är så lite utmaningar. Har du hört andra spelare där i alla fall? Någon pulkett då? Har ni någon pulkett eller? En pulkett. Ja, har du spelat ett par stycken men vi ska ha någon till då? Ja, jag tänkte på. Ja, svenskens parkett kommer vi säga nu. Thank you.
Hade det? Ja, det var inte så mycket jag hade där, men... Där, men det är ju ett gräl så. Ja. Näcken och skälla gräla. Ja. Och då är det inte riktigt. Ja. Är det inte riktigt samstå heller. Har du några andra hasse som du har skrivit själv? Ja. Gjort själv? Österbestående, den har du den där eller? Nej, jag har inte. Men inte Sporrbacklåten. Nej, alltså jag spelar en låt själv då, som heter Sporrbackslåten som jag gjorde 1974. Ja. Till en tävling bort i Tierp som hade Upplands 70, så då skulle det vara en låt det där året som skulle tillägnas Helsingehamn, och då gjorde jag en, och den där låten skulle vara i Hårdalåtstil, och då tog jag sikte på det där namnet bara. Hårdalåten, och då blev det Sporrbackslåten. Det här, den här backen här bakom där jag bor nu då, heter Sporrbacken. Sporres backe. Thank you.
Det är snart 30 år sedan jag gjorde låten. Ja, det var bra. Det är skitbra. Va? Det där är skitbra. Ja. Väldigt bra. Så var det. Så jag ska läsa hur det står där med när jag håller på. Eftersom jag är smed så blev det att jag skulle göra en låt till Österbystålet, för det är ju fan mycket mer berömt än Åkerbystålet som vi skulle råda. Ja. Detta Österbystålet, det såldes över hela världen och skeppas över till Sheffield, till den manufakturfabriken. Ja. Så det är världsberömt det. Släkten hade varit här så länge. Ja, min släkt kom ju hit i mitten på 1600-talet då, från Belgien, Vallonien i Belgien. Och sen har vi varit trogna Österby. I 14 generationer har vi varit smeder på Österby. Och jag blev den sista då. För att nu har man lagt ner. Det finns ingen smedja kvar här längre. Så att det produceras inte någon smide alls i Österby längre. Och då blir det så när man är, har varit smed, och jag har varit över 25 år, då hör man illa och man har ont i ryggen och utsliten i kroppen. Men man får hänga med ändå, till the bitter end. Ja. Då, då. Jag ska byta batteri i den här kameran. Den där rullar på, men jag ska byta batteri. Ja, jag ser att det blinkar. Gustav den tredjes drickslåt. Thank you.
jag spela Olof Hellstedt när Gustav den tredje var hälsa på i Löstabruk. Och jag har aldrig spelat den. Alltså. Nej, han är lite udda på mig. Ja. Men bara man lyssnar så går det. Alltid får jag någon ton rätt. Jag kan inte låta när man spelar då. Det märkte jag inte. Märkte du inte det? Nej. Ja. Man får ta det försiktigt och ligga bakom. Liksom. Var det en Wesslén då? Nej, den kommer nu. Ja, just det. Det här var Olof Hellstedt från Tobo. Är det samma som Hellstedts gamla brudmar? Nej, det är man. Ja, det var bröder. Eller släkt åtminstone. Ja. En amerikansk fråga. Oh yeah. Och de flesta som lär sig spela hemma
De lär sig först ur Leifs böcker. Ja, noter. Noter, ja. Och det ibland lyssnar man kanske också på låten då. Men den här, de här Löfsta brukpolketterna, nummer ett och nummer två, som vi alla spelar först. Spelas de här? Ja, det spelar de. Ja, just det. Thank you.
det också. Titta. Åh, den har börjat fila här. Snart är det vår. Du gör några låtar, Anders. Ja, var inte så blygsam. Nej, det tar vi många gånger. Jo, det har man spelat en ihop för dig. Ja, vad hade du gjort? Brudkronan, eller vad har du? Men hur är den går? Ja, det är den är borta, vän sur. Var ni inte det, du? Eller? Jo. Ja. Som det vart. Ja. Eller ungefär. Ungefär, cirka. Cirka, sådär, ja. Ja. Känner man tryck när man är spelman att göra låtar? Känner man något tryck när man är storspelman? Nej, då. Om man, egentligen gör man inte låten. Låten bara kommer, va? Jaha. Den är färdig på något vis. Ja. Jag kan inte sätta mig med skrivbord och notpapper och penna och göra allt det där. Den kommer liksom bara ut ur harpan. Mm. Så det är någonting man beställer? Nej, man beställer inte. Det är bara när man sitter och leker på harpan så rättar det så. Mm. Men nu ska jag spela en vals som jag gjorde i Österrike. Som heter Olles vals. Olle var hotellstäderska på hotellet där vi bodde och då tillägnade jag henne den här valsen. Sen när vi hade avskedsfest då satt vi Olle mitt på golvet på en stol och så stod jag på knä och spelade den här valsen. Thank you.
där och alltså, den var färdig. Jag satt på hotellbalkongen och såg alperna och granarna och alltihop där. Och då var jag färdigt på. Jag bara spelade den alltså. Mm. Och så var jag, men sen var jag, för att komma ihåg så var jag tvungen att hitta något papper så jag kunde skriva ner lite stolpar så att han inte försvann. Sen så blev han bevarad. Och Olle, hon satt på stolen och grät när han spelade. Han hade aldrig blivit så uppvaktad hela sitt liv. Så. Och fått en egen dotter. Så kan det bli i Österrike. Alltså, har du några elever? Några inte nu. Jag har ett gäng som kommer hit. Och ett gäng som jag har haft ända sedan 80-talet som kommer hit och bara spelar. Mm. De är, vill komma hit. Och, så att jag har inte några kurser. Mm. Utan de kommer hit och får spela bara punkt och slut. Ja. Jag orkar inte sitta och traggla och lära ut låta länge. Jag tycker det får andra göra. Men det är klart jag spelar ju låtar då som de kanske aldrig har hört. Och då får de ta dem på bandspelaren. Ja, ja. Så att, och lära sig till bandspelaren så att det gick ställa sig. Ja. Det är 17 minuter kvar på det här bandet. 17, 17. Säg då. Ja, spring alls. Thank you.
någon vallåt ifrån Malö efter Kjellan Marlén. Jaha. Det här är som ropar på korna, va? Ja, mina kossor, kom. Och så svarar ekot, alltså. Mm. Och sen svarar kon på slutet. Men det låter ju så. Ja, vallåt och polska. Ja, just det. Eller, ja. Ja, det kan ju gå. Silverlåt, silverlåt, va? Kom nog för det här innan jag vet hur man kan det. Sara, de hade för många år sedan spelat in över 350 låtar som jag hade gett dem, alltså. Och de kan inte hälften. Vi höll på med en brudmarsch sist jag var här. Vad fan var det? Var det Erka då? Nej, det var en polsk. Ja, den kan vi. Den kan vi. Thank you.
bland sprudbars. Sen hade Tore Sätter som en tredje repris, men den hade han stulen någon annan. Men det här är original. Ja. Spelar vi byggnaden sist eller vad är det? Nej, det har jag inte gjort ännu. Men vi kan göra det då. Jäkta hård. Så, den där rullar. Allting är på.
ni får börja. Ja, då kör vi Forsmarkspolska. Forsmark är en liten by här i närheten. Forsmark är ett bruk, också ett gammalt vallonbruk. Skrivbärspolska, just det. De hänger ihop. Skrivbärspolska. Nej, ja, rappkade sig. Ja, det är det.
Thank you.
efter lärjungen som heter Vanger själv, jag är från Gårdskär. Bara bättre och bättre. Det är det. Ja. Ja, det var roligt. Kul. Hur spelar du den? Nej. Flottet? Mm. Nej. Inte det. Polska, det säger man i en flatspens polska. Thank you.
sekundera. Polska från Holmnäs. Upplandskusten. Efter Ceylon hade ju sina låtar efter sin far Albin. Ja.
just. Ja. Jag trodde du tänkte på... Ja, just det. Enkelt. Ja. Inte sånt där stenmars. Det här är stenmars vals, det kallar jag det. Det är därför det heter springvals. Ja, jag förstår. Man springer. Man blir också tröttare. Nej. Jo. Det är små steg. Nej, men det gäller att dansa energisnålt. Mm. Det är lika när man dansar polska, man dansar så är det som bara flyter över varandra. Mm. Inte huppa. Jag ska ha någon där. Ja. Thank you.
efter Joel Jansson. Och då kommer en nåt till. Läken. Oj, ja, kör det så. Läken. Det är lite fart på din hjärna. Det här är en hotis som man kallar för läken. Fräken ska få läken för en krona. Jaha. Det är tyska Rheinländer som är ihopsatta. För att klippa bort hela mig. Ja. Ja. Nu börjar jag se möra ut nu. Va? Nu börjar jag se möra. Ja. Det kan jag aldrig sova så. Thank you.
det så ni klarar det, eller? Det tror jag säkert. Det, jag hade, det. Det hade jag 23 minuter sedan. Va? Nej, 33 minuter sedan. Ja, men det säger jag har lite kunnat ta bort då. Då blir det en avslutningslåt nu då. Okej, okay, ska jag säga tack och adjö? Ja, då. Ja, då. Okej. Okay. Och det som är... Vi ska säga tack och adjö med en brudmarsch ifrån Malö efter sig de var in. Upplands vackraste brudmarsch. Lite pizza? Pizza, det är det. Mm. Okej, okay, då stänger vi av här. Ja, slår igen. Så. Ja. Nej, men skulle vi spela någon gång om året så... Ja, jag också varit med sig. Ja, då skulle vi få till det. Jo, vi har mycket att lära. Det är jobbigt för mig också, förstår ni? Att stå stilla och... Ja, och stilla. Och tummen börjar badma. Ja, och stilla på åsk. Särskilt på natten. Alltså, det jag kan inte bara säga att det är jobbigt för er, det är jobbigt för den andra. Så vi hämtar matsedeln så vi kan beställa. Vad behöver du packa ihop här? Ja, det skapar en broska. La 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 la
Herrgården och invigning av nyckelharpstämman. Det är 26:e gången som vi genomför nyckelharpstämman här i Österby Herrgård. Österby folkdanslag som arrangerar denna stämma traditionsenligt alltid helgen före midsommar. Och jag vill påstå det var många år sedan jag såg så här många spelmän samtidigt stå här uppe och spela förhoppningsvis samma låt som Hasse Gille slår in på också. Vi tror det Hasse va? Jag tycker vi ger våra fantastiska spel, men jag tippar minst, jag drygt 300. En stor applåd till att börja med. Kan ni bocka samtidigt och säga, oh hej! Ja där, jag tippat och duktiga nu. Fantastiskt. Vilken dag hörni. Vi har haft så kyligt under längre tid, men idag så lyser solen varmt och skönt på oss. Och det är bortbara för en härlig stämma. Det är säkert kul för oss idag tycker jag, att också då den första stämman på ett nytt årtusende kunna ha ett högtidligt invigningstal utav våran riksdagstalman Birgitta Dahl. Ett hjärtligt välkommen Birgitta till att hålla det officiella invigningstalet till stämman. Varsågod Birgitta. Tack så mycket. Kära vänner, det är en mycket stor glädje och ära för mig att få medverka här idag vid nyckelharpstämman, som ju är ett evenemang i alldeles unik klass, och vi är så oerhört stolta över att det kulturarvet förs vidare och också att då stämman kan äga rum i en sån här fantastisk kulturmiljö som vårdas av dagens Österbybor. En vagnshusskottis. Det ser du. Jaha, då gäller det ändå. Thank you.
Från dessa ungdomar till en annan ungdom. Hasse lär förbli alltid ungdom, om inte sinnet. Jo, de säger så här. Du har ju bara fyllt 8 år, sen har du växt, säger de bara. Ja, precis. Men ja, nu börjar man ju bli gammal ändå. Hör du, Hasse, hur många år har du varit med henne på stämma? Kan du berätta det för oss? Ja, jag var ju med från starten. Men sen var det Japan ett år, du var det? Nej, ja, det var inte Japan. Det var inte? Nej. Kina. Jag var 81 var vi till USA med ett folkanslag och det har blivit så då. Men det känns lite tomt. Men det får gå ändå. Jag brukar säga att det är skräp till spelman om man inte klarar sig själv. Och det vet vi mycket väl att Hasse Gille, han klarar sig själv. Nu ska du spela på låtar, Hasse. Ja, det blir det på Ceylon-låtar eftersom Kurt och jag spelar hemskt mycket låtar. Både ihop med Ceylon och sedan han hade gått bort så spelade vi också, fortsatte att spela hans låtar. Vi gav ut en CD då som hette På vårat vis. Och det var, den titeln, den var ju signifikativ för Kurt och mig. Vi spelade låtarna på vårat vis och det stod vi för. Sen får andra säga vad de vill, men så är det med musik. Man måste göra det inifrån hjärtat. Och spela som man känner att man själv vill ha det. För att är man bara en kopia av någonting annat, då är man inte ärlig, varken mot sig själv eller mot publiken. Så att vi spelar på vårat vis och det tänker jag göra idag med. Och nu spelar jag på mitt vis ett par låtar efter Ceylon. Och börjar med en polska som man kallar för Flatstens polska. Jag skulle föreställa hur man då kastar en flatsten ut i vattnet. Ni vet, den låter hoppa sådär. Så det skulle illustrera flatskutt eller flatsten. Så ska jag spela en brudmarsch ifrån Varde. Och det är nog den vackraste brudmarsch vi har i Uppland. Den är efter Gårda Moreviten. Och den här låten spela Ceylon alltid som sista låt innan han plockar ner harpan
i sitt fodral. Oavsett om klockan var 12 på natten eller om den var 4 på morgon eller klockan 5. För att jag minns när vi hade kurser här på Herrgården så var han ofta och gästa oss. Och då sa han, ja det är ingen idé att åka hem och sova, sa han. Jag tror jag lägger lite matdosa här ute i köket och så åker jag direkt till jobb. Och det gjorde han. Ja men om du somnar på jobb, då, ja det är inte så noga, sa han. Det är huvudsaken att jag är där. Men nu blir det i alla fall, nu ska jag sluta prata för nu blir det Valö brudmarsch. Thank you.